Vi komma, vi komma från pepparkakeland. Och vägen vi vandrat tillsammans hand i hand. Så bruna vi är och alla tre. Korinter till ögon och hattarna på sned. Tre gubbar från pepparkakeland. Till julen, vi kommer hand i hand. Men tomten och bocken, vi lämnat vid vår spis. De ville inte resa från vår pepparkakegris. Vi kommer så bruna, så bruna, så bruna.